mina tår. Om vi ska köpa en hund, vet du vad vi ska göra då först? Mm. Först ska vi ha en hund som är rumsren. Jag vill titta. Det ser roligt ut. Ja. Han är definitivt han. Men Jeppe är min favorit. Jeppe. Åh nej, inte du. Ganska rumsren. Ja, det är alla valpar, de är inte rumsrena för att de måste ju lära sig det där. Men Jeppe, och det tar sin tid. Jeppe är väl faktiskt ganska rumsren. Ja, de alla är ungefär lika. Ja, så det, då skulle det faktiskt vara bra en sån här hund som har lärt sig det. Du vill bara ställa fram en sån här på golvet. Mm. Och sen ta ut så ofta man bara kan efter maten och så. Så det lär sig. Och hon lägger sig. Hunden skulle egentligen bli min då. Mm. Och då ska han fortfarande heta Jeppe. Och då ska han behålla det där halsbandet. Mm. Han skulle se fin ut i det. Ja. Jag ska ringa. Så, ni bara ger hunden. Men han ska inte betala någonting. Nej. Men hostar du lite? Hostar du lite? Ja, gjorde det där. Hostar du lite? Nej! Nej, Pimo. Oj. Hon släppte. Vad bra. Duktig, Pimo. Du tittar inte på mina fötter. Pimo, släpp. Nej. De där låter du vara. Det är mina. Du kan göra på dina egna, inte på mina. Vad var den? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, jag vill inte ta er upp i ett, nej.